2 heter vår låt. Ja, då kan det bli vi 2. Den handlar om att ha, som är lite äldre än vad vi är då. För vi lovade varann. Killen är ganska säker, men tjejen vet inte riktigt. Gud, tänk om vi ska vinna och åka till, vad är det, Bukarest? Tjena! Hej, hej! Hon gjorde låten först. Jag satt i bilen och så lyssnade på en låt och sen så bara började nynna. Och sen så ringde hon mig och frågade om jag ville göra en med henne, för hon vill inte göra en själv. Hejdå, vi gör det! Ja. Och nu kan det bli vi 2. Men Agneta, jag är ju gift. Ja, men hur menar jag? Jag menar låten. Ah. Kan det bli vi 2 med Malin Eriksson och Bianca Wahlgren Ingrosso. Att det kan ju bli vi 2, bara du är snäll mot mig.